Unreal ljussättning del 3, light function, exponential height fog och post process volume. Jag ska börja med att göra en point light. Jag ska placera den i min lamphållare där. Så jag går till top view, scrollar in, flyttar den. Lampan typ där, går till perspective, flyttar upp den lite grann. Jag får, ja, det kanske är bra. Så jag ändrar intensity lite grann. Jag tar en varmare färg på den. Jag minskar radius till typ 100. Bygger om ljuset. Den, det tar en liten stund. Där är det applicerat och då trycker jag escape och då ser jag ett par saker. Dels så blir det fula skuggor ifrån den här och själva lamphållaren skulle behöva vara gjord av något material som mer ser ut som att det lyser. Så det första jag gör är att jag markerar min lamphållare, söker efter shadow, tar bockar av cast shadows. Så jag skapar ett nytt material, högerklickar, tar material och så ska jag kalla det för emissive mat. Dubbelklickar det och så vill jag ha en konstant 3-vektor för base color. Jag sätter någon färg på den. Så högerklickar, tar duplicate. Så låter den ha en lite ljusare färg. Så där. Jag skapar en konstant enkel för att kunna styra värdet på hur mycket den ska lysa. Och så tar jag och drar ut här, för de här två vill jag koppla ihop. Så jag drar ut så och så skriver jag multiply. Så får jag en multiply node, kopplar in den i värde B på den här under emissive color. Så, och så behöver jag öka på värdet lite grann, typ till 2 kanske. Så, save. När den har sparat så stänger jag. Och så markerar den här, markerar mitt material och addar på det där. Och så måste den här shadersen compila. Jag provbygger. Tar det en liten stund. Så trycker escape. Det skulle vara en annan färg, men det funkar i alla fall. Så där. Sen skulle jag vilja att det här ljuset blinkar lite. Och då har jag i min lampa så finns det något som heter light function. Och det gör jag som ett material. Så jag högerklickar återigen i min materialflik. Och så kallar jag det för flicker matte. Och jag gör 01 ifall man gör flera olika. Så dubbelklickar på den. Zoomar ut lite grann. Jag börjar med att ta mitt material och i tabben här så väljer jag ett light function material. Och då blir alla delar, alla attribut disablade förutom emissive color. Så jag behöver ha en tidsnod, så jag söker efter time. Så jag behöver ha en konstant för att få styra med ett värde.
Återigen så vill jag ha de här tillsammans i en multiply node. Multiply. Så, den dit. Och så vill jag ha en vågrörelse som stänger av och på. Så drar jag ut den här och så skriver jag sine. Och en till matematisk node som heter frac. Så. Och den in i emissive color. Och tar jag något annat värde än 0 här nu då, typ 1, så kommer jag se att den här materialet blinkar. Och tar jag ett lägre värde så blinkar den långsammare. Tar jag min sine-kurva och ändrar på den till typ 0,5, då kommer den ändra på ett annat sätt. Så vi tar den här kanske ända ner på 2. Ja, kommer den flickra fint där. Så, sparar materialet. Och drar den här till lampans light function slot. Så. Och då är det viktigt att min stationary, att den här point lighten nu är stationary, annars så funkar inte det. Så. Trycker escape och G så kan jag se hur den där ser ut. Ja, funkar bra. Ta fram den genom att trycka G. Sen vill jag ha en exponential height fog för att ha dimma och ljus som ljuset kan flöda igenom. Och den har jag under visual effects, exponential height fog, drar in i scenen. Så. Och den där är väl lättast att se härifrån. Vi får se om jag lyckas. Så. Så om jag då ökar på den här fog density till 1 så kan man ju se att den, jag tar en annan färg på den. Så vad den gör. Nu är det där väldigt kraftigt så jag tar tillbaka så, scrollar ner till volumetric fog som kommer göra att ljus kan träffa den volymmässigt där då. Så, min directional light vill jag aktivera. Jag ser. Light shafts. Så. Då går jag fram här. Titta på ljuset genom träden så kommer jag kunna se att det bildas som light shafts. Så. Och de där kan jag också förstärka lite grann genom att lägga på lite bloom. Scala den där. Jag kan ha en threshold så att det inte är allt ljus som blommar. Så. Tills jag hittar någonting lagom. Kanske var för mycket bloom scale på den där. Det bara ska vara lite grann. Så. Och jag kan förstås ändra lite färgen på den där också. Så, det blir fint. Och i min exponential height fog så kan jag också gå in här och titta då så här, hur mycket värde ger den här egentligen. Dels så har vi ju fog density som jag kan behöva ta ett högre värde, 0,5. Ja, men då kan vi se att den börjar verkligen 0,1 kanske mer lagom. Från vissa håll kommer jag då även se den här ljusstrålen falla ner. Så jag scrollar ner och så har jag extinction scale. Här kan jag också öka på
Så får jag leka med de här tills jag hittar ett bra värde och även då som inte förstör utomhusmiljön fullständigt. Och här kan jag skala ner till, eller öka på height fall-off lite grann så där, så att inte allting bara blommar bort. Så, jag börjar se lite fint ut här inne. Så. Så där. Och sen så vill jag ha en post-process volume. Och en post-process volume är att inom den här boxen så kan jag förändra en del saker då, ljus och så vidare. Så den här kan man ha flera i en scen. Det kan ju vara olika rum till exempel. Nu har jag bara ett, så jag ställer mig från top view, trycker F. Och så vill jag att den här ska vara bara i mitt hus här. Så jag trycker R, skalar ut den där. Typ så där. Så. Går från left. Scalar den så att den rymmer hela. Så. Och med den vald så har jag lite olika attribut. Jag har under global så har jag saturation. Så jag kan alltså öka så, eller med dra ner helt så blir den svartvit scenen. Jag har förstås kontrast. Så öka på kontrasten. Gamma är ljuset. Gain. Så där. Och vill jag ställa just för highlights eller skuggor så kan jag göra det separat. Sen går jag ner till Bloom som jag kan då aktivera och få ljusa partier att bränna till. Det kan bli en fin look. Så, och jag kan ha en threshold så att det inte blöder ut över allting. Men typ så där. Jag har lens flare. Så. Och de där kommer jag dyka upp beroende på när. Kanske måste gå ut. Se, vi får se dem. Okej, ännu mer då. Det var svårt. Här kan man se dem. Så. Så där. Och förstås få en annan ton på dem om man skulle vilja det. Så det var lens flare. Sen har vi under rendering features så har jag global illumination där jag kan då förstärka och jobba lite grann med här. Öka på eller minska den beroende på vad jag vill. Jag kan också tonsätta den lite grann. Så. Jag har på samma sätt möjlighet att jobba med min ambient occlusion. Förstärka den helt enkelt så att det blir mörkare runt vissa hörn och mellan olika föremål. Så där. Sen har jag under image effects här så kan man sätta en liten vignett så att det blir mörkare i kanterna på bilden som en effekt.
Jag har även grain om man nu vill ha mer sån här som en äldre tv-skärm eller någonting. Men jag hoppar det här. Så. Det tror jag var dem. Och sen så flyttar jag nu in mina allt som hör till ljuset. Flyttar jag in i min light map. Så. Där. Ska vi se. Skala ihop här så att vi har rent och fint i en spotlight också. Så där. Så det är sorterat och fint där. Så. Var det klart.